tillbaka till en ny video. Vi är ute på en härlig promenad, något kall kanske. Men ja, härlig i alla fall. Ska vi se om vi kan komma över det här lilla stupet, eller utan att hon hoppar över mig. Så här. Jag går över först. Och så. Det gick ju sådär. Kom! Jag ska inte det hållet. Det borde det hållet, men jag ska inte det hållet. Så! Fint väder. Vi bor åt det hållet, så jag tänkte ta en genväg. Det jag tänkte säga var när hon hoppar över det här lilla diket. Var att jag tänkte att det här skulle bli en liten mysvlogg idag. Ridhuset är upptaget, så det blev en liten promenad för oss båda istället. Och ja, klockan är närmare 16:30 och det är fortfarande ljus, vilket är väldigt härligt. Även om solen håller på att gå ner nu. Oj! Gott! Så jag tänkte att det här som sagt skulle bli en så här mysvlogg med en liten promenad i solnedgången. Och ja, ni får hänga med helt enkelt. Vi ska gå en kort promenad, för jag tror att det kommer ändå bli ganska mörkt snart. Så att det blir väl en, kanske bara kan ta 25 minuter kanske. En sån promenad, och så är vi i skogen då. Så blir det lite upp och ner och sådär. Så ja, vi går på den här promenaden, så ses vi snart. Då är vi snart, alldeles snart hemma faktiskt. Det var en mysig uteritt, eller uteritt, mysig promenad. Fast det var mer en powerwalk för min del. Det är alltid full rulle när man har Elise med sig. Men nu ska jag ta borsta, mysa med hästarna. Och sånt där. Och ja, väldigt trevlig torsdag. Nästa vecka ska jag och Lis hoppträna på tisdag. Och det ska bli kul. Det är väldigt roligt att ha kommit igång nu för 2021. För säsongen tänkte jag säga, men det kan vi inte säga längre för att tävlingarna är ju inte igång. Men ja, så det är väl det som är planen. Så till helgen tänker jag väl att jag bara ska rida lite bommar. Det är lite mjukgörande, eller lösgörande. Och så, ja, träning på tisdag. Sen får vi se nästa träning är. Min tränare ska ju till Spanien, hörde jag. Och tävla. Så det är möjligt att det är lite uppehåll efter februari. Så att, hoppas att det är mycket. Det finns många ställen som har öppen bana runt omkring, så att man kan hoppa lite. Det blir ju inte riktigt att man bygger en hel bana till sig själv riktigt. Så att, ja, så får det bli, Elise. Vad håller du på med? Kalle, han har ju lite tics då, så att han rullar sig alltid när Elise kommer tillbaka. Om vi har varit och ridit. Alltså varenda gång verkligen. Ja, varför gör du det? Varför gör du det? Och jag har inte ens en mocka, så då är det förstört. Så jag tänkte att jag skulle ta på henne ett ännu varmare täcke i natt. För att det tyckte det blir 7 minus. Har vi ju 3 Kentucky-täcken i familjen. Ett skritttäcke. Sen har vi ett sånt där, oj,
Sen har vi ett sånt här jättebussigt. Och ja, mitt läntäcke då. Jag måste säga att Kentucky-täckena är extremt bra. Fina. Men nu ska hon få på sig ett annat täcke. Som är 200 gram. Plus att hon har 200 gram på utetäcket, så att hon har ju, ja, hon är ju helt klippt, så att hon behöver ju ha lite. Plus att de går ju ute hela tiden, så att de står ju liksom inte inne på natten. Så hon inte fryser. Så. Ni som följer mig på Instagram vet ju att, kanske även här på YouTube, att Elise, hon klirade av sin man förra året. Eller, var det förra året? Ja, typ i oktober förra året. Och den har ju växt ut. Men nu har den slitits av här istället på grund av täcket. Ja. Och det har faktiskt aldrig hänt innan. Hon har alltid varit skonad från täcken, alltså halstäcken. Och speciellt det röda som hon har ute. Hon har haft flera vintrar utan att få något. Utan att manen försvinner. Så att, ja, jag vet inte riktigt vad som hände. Men hon hade ju manen på andra sidan innan. Men sen helt plötsligt för ett par månader sen så märkte jag att manen ville lägga sig på den här sidan mer naturligt. Så att då fick den ju göra det. Och jag vet inte, det var typ då som hon började liksom tappa. Vet du det? Alltså det började bli att manen skavdes av täcket. Så jag antar att det var någonting med att när den hade bytt sida så kanske den var lite jag vet inte. Men det har aldrig hänt innan i alla fall. Och det hände precis när vi bytte sida. Så jag tror att det hade någonting med det att göra. Kanske att manen inte låg helt stilla eller någonting. Så det är lite synd. Nu är det inga tävlingar så att det spelar inte så stor roll. Men det är lite synd på bilder tycker jag. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle ta och fixa till manen lite grann så gott det går. Och se hur den blir. Hon har ju så himla tjock man, så att den är fin, men det tar ett par dagar innan den ser bra ut. Jag har en vanlig sax och en kapp. Nu är manen i alla fall ganska så platt. För att när den höll på att byta sida så var den så sjukt fluffig. För att den liksom, ja, den ville ju lägga sig på andra sidan så att säga. Men nu har den äntligen liksom börjat att komma ner lite grann. Så att, alltså innan var det ju som att hon hade så här sjuka volymen typ. Så det är ju i alla fall skönt. Och jag tycker ju om när... Nej men vad snällt av dig Elis. Tack. Jag tycker ju om när manen är, nu är den ju för lång såklart, men jag tycker om när manen är lite längre. Jag tycker att det är väl fult när manen är liksom här. Det är det värsta jag vet. Så jag brukar bara toppa. Nej. Inte Elis förutsysslar här. Så jag brukar bara typ toppa hennes man lite då och då. Och det är lite såhär, oftare man toppar desto finare blir manen tycker jag, för att då håller den sig jämn och fin. Så typ den här längden tycker jag, den längden tycker jag är bra. Du är som ett barn. Ja, ni fattar ju. Det är så lätt att ha med den här damen att göra när hon är hos frisören. Snälla.
Det blir att hon har, alltså hon jävlas liksom med mig. Hon gillar inte oss för så. Snälla. Jag behöver liksom klippa till den här biten lite. Alltså sluta dampa. Hallå. Så. Nej. Jag vet inte varför hon tycker att det är så jävla jobbigt att liksom göra det här. Men tycker tydligen att det är fruktansvärt. Får man ju liksom såklart kamma fram manen ordentligt. Och sen så brukar jag ja, typ i 3 dagar kanske. Någonting sånt. Så här jämna till den typ. Så, nu ser det ut så här. Den är lite, lite tunn här bak. Så jag får liksom göra lite så. Det blir väl helt okej. Lurlis? Mm. Nu ska jag ta på henne det andra täcket. Och så ska jag mocka och sen ska de faktiskt få mat. Jag tror de är lite hungriga. Hej Karo. Hej. Ska vi ta och fixa din man också? Eller det? Så, nu har vi faktiskt manen på samma sida. Vi klipper av en... Oj, förlåt. Så här kanske? Ni gör ju likadant med två. Varför gör ni så? Den blev lite kort. Eller? Nej, så kort blev den inte. Men lite kort kanske. Lite kort med min små. Kan du sluta? Du kommer bara bli värre. Nej, varför är du så sur? Jag är glad att jag gör något för dig. Ha? I Sonja stället? Hej! Hej! I det stället? I det stället? Varför är du här? Var du här? Och Kalle, han är farlig. Du. Tycker du Kalle blev fin i håret? Så farligt blev det inte Kalle. Eller? Kom där Sonja. Kom där Sonja. Varför är du så mes? Gillar du inte här Kalle? Nej, du gör inte det. Nej, du gör inte det. Nej, du gör inte det. Får du gå in då? Får gå då? Idag. Så då var allting färdigt för ikväll. Det var ju en lugn och Hej Linda. En lugn och skön torsdag. Nu har hästarna fått lite mat. Kallio står här, det är hans plats. Ja, nu tänkte väl jag egentligen faktiskt ta och åka hem. Och på vägen hem så ska jag faktiskt ta och köpa godis. Hur gott. Än fast jag äter den samla idag, men lite godis på det kan ju aldrig vara dåligt. Sen så tänker jag väl att jag kommer avsluta videon här. För tanken var att det skulle vara lite så här mysvlogg. Vi avslutar videon här. Men ha en jätte... Den här videon släpps imorgon fredag. Så ha en jättebra fredag. Och ja, ha en bra helg helt enkelt. Så ses vi i nästa video. Hejdå!